Sålunda har din glädje i mig fullkomnats. Sålunda steg du ned till mig. Och du himlarnas herre, var vore din kärlek, funne sig jag. Du har gjort mig till delägare i all denna rikedom. I mitt hjärta leker din oändliga hänryckning. I mitt liv tager din vilja ständigt gestalt. Och därför har du, konungarnas konung, klätt dig i skönhet för att fånga mitt hjärta. Och därför förlorar sig din kärlek i hans kärlek som älskar dig. Och där skönjes du i den fullständiga föreningen av tvänne.